för att använda de anslutna apparna i multimediasystemet Media NAV Live via telefonens internetanslutning behöver du bara dela wifi-anslutningen mellan telefonen och bilen. För att göra detta måste du först aktivera delad anslutning på din telefon. På en iPhone går du till menyn Inställningar och aktiverar internetdelning. På en Android går du till menyn Inställningar, sedan Nätverk och internet och klickar på Hotspot och anslutningsdelning. Tryck sedan på Wi-Fi Hotspot och aktivera användning av accesspunkten. För att ansluta multimediasystemet Media NAV Live till din telefon, gå till menyn Bil, välj Inställningar och sedan Nätverk och internet. Välj det Wi-Fi-nätverk som motsvarar din telefon och ange ditt lösenord för att ansluta. När Wi-Fi är anslutet återansluts det automatiskt varje gång du sätter dig i bilen, om telefonens anslutningsdelning är aktiverad. Kom ihåg att du använder telefonens data när du aktiverar delad anslutning.